Nästa år är temat bildning. Vad kommer det betyda för Svenska kyrkans medverkan? Ja, det betyder mycket, för det sammanfaller ju med att det är 500 år sedan reformationen började. Och den var ju på många sätt en bildningsrörelse. Den startade på universitetscampus och den utvecklades på många sätt också som folkbildning, i och med att reformatorernas ideal var ju att människor kan läsa och skriva själv, läskunnigheten. Och det är i förlängningen också en förutsättning för en demokratisk utveckling. Bokmässan kommer ha det här som sitt stora tema, och vi uppmanar alla våra samarbetspartners egentligen att vara med och skapa innehåll utifrån sina håll och utifrån sina förutsättningar. Och där är ju Svenska kyrkan en av våra huvudpartners, och som jag ser det är det en väldigt intressant koppling, för reformationen var ju naturligtvis många olika saker, men den var ju också ett stort omformuleringsarbete och av just vad kyrkan var och vad kyrkan skulle bli. Och det var ju också en start för en stor bildningstradition och en bildningsresa för hela Europa, måste man ju säga. Det blir ju kulmen på 20 års samarbete. Hur kommer det att synas här på bokmässan? Vi kommer att behålla Semänniskan-avdelningen, men vi kommer också ha en speciell temascen för bara detta på plan 1. Och vi har ett samarbete med Utbildningsradion som sänder en hel dag från en av de stora seminarielokalerna. Reformation om bildning, det är en bra sammanfattning på vad vi har framför oss.